Det här är Direwolf 20 i modpack. Och idag, som vi ser, så ska vi upp till rymden. Kolla här på våra fina flagga. Vi har byggt en raket. Vi har en waystone. Vi är good to go. Så det enda jag behöver göra nu är att ta med min rymddräkt. Sätta på mig den. Oj, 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 det här är spännande. Bäst att inte glömma den. Jag måste ha med mig mina flipflops också tydligen. Mina... Ja, just det. Har du dina tankar också? Jag har en oxygen tank på mig, men jag tror inte att det kommer dräneras så jävla fort. Nej, det tror inte jag heller. Möjligtvis att... jag har ju lagt in 3 stycken buckets i den här, i raketen. Jag tror att det tar 1000 per resa. Mm-hmm. Ja, men då så. Så jag kan komma tillbaka på samma fuel då. Ja. Men... ska jag köra? Ja, absolut. Det här är fan jobbigt. Har jag allting med mig nu? Jag har en platta, jag har waystone och jag har XP. Och om det inte blir... då kan jag få XP från månen, ja, ifall den försvinner när man kommer till en annan dimension. Ja, ja, precis. Men jag kör. 10, 9, 8, 7... Det räknar ner nu alltså. 6, 5, 4, 3, 2, 1... Hej då, jorden! Hej då! Hej då, ha det bra! Vad jävla vad högt ljud det är. Jättehögt. Hur fan, jag tror det blir så jävla distat i spelet. Åh, jävla vad jag flyger! Det är eld på marken här nere från raketerna. Ja, kan man rocket fly vill jag dra ner. Nej, det var inte den. Nej, det var inte den heller. Vad fan kan det vara för ljud? Ja, jag vet man inte riktigt. Men det var coolt igen. Ja, jättekult. Oj, nu får jag välja solsystem. Och sen kan jag trycka på Earth. Och sen Moon eller Space Station. Fan vad coolt. Ja, Space Station kommer jag ihåg. Nu åker jag ner på månen här. Nu är det jag. One small step. One small step warning. Ja, jag åker på någonting, eller? Jo, nej, jag åker i en Waiting for server. Ja. Oh no. Kom igen! Ja, det är snart. Den håller på att ladda upp världen, tror jag. Där. Sorry, backup. Nu är nu flyger jag ner. Jag ser mätaren på vänster sida. Jag kommer snart se månen. Jag börjar bromsa. Nu ser jag månen! Yes, jag landar! So. Jag landar, Hoftis! Och jag ser en dungeon redan här. Jaha! Eller ifall det är en underjordisk gång. Nu landar jag. Nu landar jag. Där är landat! Det är jättesmå pyttebabysteg för mänskligheten, men jättestora steg för DDG. Och så, fan vad coolt. Och så sätter vi in den där. Så. Glöm inte raketen när du ska hem sen. Det är så jävla fränt där, måste ha kort. Så. Hur tar jag hem raketen då? Har jag den på mig? Nej, jag har inte. Där är den. I got it! Då sätter jag en waystone här. Månen. Och det jag behöver göra nu är att bara åka hem med waystonen. Ja. The cool base. Nej, space base åker till. Och sen ska jag göra samma resa då. Hej! Varsågod. Och... Nej, den är inte laddad. Det är ingen fuel i den. It's no strömming. I fix. Så där. Så du gick alltså 3 hinkar. Ja, vill du ta med dig fluid tank och launchpad ifall någonting går sönder? Ja. Så. Ja, du satte aldrig ut någon launchpad då? Nej, jag behövde nej, inte det. Okay. Då kommer hem med den. 5% tog det förresten på oxygen. Jaha, hur gjorde man för att åka då? Space. Jaha. Tryck inte på skift. Nej, just det. Nu släpper jag tempo det här. Ja, precis. Men när du ska landa ska du trycka på space. När du flyger. Det kommer upp något va? Ja. Åh gud vad högt. Hej då! Nu är det min tur. See ya! Då drar jag till månen igen då. Bye. Nu är jag på månen. Ja just det, kan du stå där och vänta på mig? Ja? Boom. Och man hoppar jättehögt. Där flög jag förbi våran gamla elplattform också. Fan vad nice. Som för övrigt är tom nu för tiden. Jo. Vi har ju norpat strömmen där. Lander. Får se om det kommer en ny lander. Du får inte ha sönder waystone nu. Jag tar och flyttar på den ifall du kraschar. Ja, solar system ska jag trycka på då. Och sen... Och så jorden. Och så månen. Jaha, jorden. Månen. One small step! Land on the moon! Titta! Warning står det här nu. Ja visst, då ser du mätaren. Du behöver inte hålla in hela tiden för då är du jättelångsam. Nej. Men... Ja just det, nu ser jag mätaren. Ja, så du kan... Jag ser dig! Nu landar du! Fy fan cool du är!
Det är något bygge där ju. Ja, precis. Jag tror att det är dungeon eller en by. Du landar på den förra landaren. Och i den där ligger raketen då. I got it. Så, ska vi undersöka lite? Då sätter jag en waypoint här. Ja, det ska vi fan göra. Döper den till samma som alla andra. Hem. Precis. Nej. Hem. Här fick man inte ha facklor. Just det. Det fick vi inte ha. Nej. Så i grottorna måste vi ha något annat. Det finns ju månfacklor. Shit, vad jag hoppar. Ja, det är ascoolt. Vi är på månen, Softish! Vänta, kan vi hoppa samtidigt? Ett, två, tre! Jaha. Fint. Nej. ser du jorden? Ja, just det! Vad häftigt! Ja, det är skithäftigt. Ja, då gittar vi ner där och ser vad som finns. Jo, är det här en dungeon, alltså? Ja, precis. Det här är... Det här vet inte fan. Vad är det här för någonting? Det här är... Jo, men det här är en by, tror jag. En by? Ja, med utomjordingar på. Det var det? Ja. Vad roligt. Kan man byta något coolt med de här? För i så fall kan vi ta med dem hem. Ja, det kunde man. Moonsand. Åh, oxygen tank. Och launchpad. Det var ju massa god loot i den här. Dash ingot! För helvete. Dash! Dash ska vi ha. Det är ju nästa steg till raketen. Dash nuts! Ja, lootlåda. Ja, exakt. Det låg en längre bort där också. Järnblock. Tackar. Dash. Fortunate Space Pants of the Defender. Oh, tack. Asså! Det vill man ju ha. Fick du spön? Ja, jag tog på mig nya grejer då. Här har jag även Blessed Space Boots of the Climb. Oj! Så. Jag fick Star Wars Space Helmet of the Volcano. Of the Volcano. Ja. Jag vet inte vad de har. Det är en massa armor och step height och grejer. Asbra. Jag har som precis har enchantat min armor. Hur gjorde du det? Ja, visst. Jag visst. Har du någon oxygen tank? Ja. Nice. Du fick en ny chestplate, men den vill jag inte byta ut för den här är ju fulladdad. Ja, då dör du väl. Ja. Antar jag. Flawless Lunar Gem. Hur fan socket det var? Var det i en sån här... Jo, men det var väl i en sån där? Ja, smithing. Just det. Ja, vi hade något till det, ja. Precis, vi hade en smithing table här. Så om jag gör sådär att jag... Det är den där jag kan socket dig, ja. Men tradar du till dig grejer eller hittar du sådär mycket? Jag hittar! Jaha! Så. Jag hittar bara två lootlådor. Ah! Hittar du fler? Ja, det var en till. Får strosa runt lite i den här basen. Mm-hmm. Håll på att plocka lite sand här ute så jag kunde trada med en av gubbarna. Bookshelves behöver vi inte, va? Nej, det tror jag inte. Nej. Vad är det du ska trada? Ja, bara trada med en. Får se om man låser upp något fiffigt. Ja. Det verkar vara vanliga trading-grejer i alla fall med dem. Ja, det var ju månsand han ville ha den ena. Ja. Vilken den? Vad var den här, ja? Lunar Mason var det. What a deal! Och så har den öppnat kul då. Jag kan köpa kistlad månstens bricks. Vad kul. Kolla här då. Bakom det. Ja! Vad fan var... Fan vad... Fast det fler? Men var inte jag där och tog järnblock alldeles nyss? Det kändes som det. För jag var inne i ett precis likadant rum. Man kan känna saker. Ja, det kan man göra. Vi har glowing pillar i hela taket ifall vi behöver lysa. Åh, jävlar. Det är snyggt. Den skulle vi kunna ha till vår space base. Ja, space base station. Jag tar. Jag snor det från dem. Ja, för fan. Här nere borde de ju, fast de har ingen... Behöver inte syre, men jag tänker de borde ha en sån här fuel syre grej. Ja, men de är ju härifrån så att de lever ju på det här. Precis. Den där var ganska tuff. Den kan vi ha typ runt raketgrejen kanske. Eller uppe i våran bas bara. Ja, precis. Finns det mer grejer att kika på här? På månen finns det ju en dungeon också. Och sen finns det grottor.
Det fanns någonting här utanför, såg jag något. Om du hittar en grej med pelare som jag tror det var i närheten här, då är det en dungeon. Ja, den ser jag här. Så den kan vi gå och kika i. Däremot så vet jag nu inte hur vi lyser upp här nu. Nej, men frågan är om det ens blir mörkt. Ja, nere i grottan tror jag. Vi behöver göra någon typ av torch här. Ja, det måste ju finnas något lyse i. Ja, det gör det. Undrar om det är någonting man minar och sen gör en torch av det. Fan det. Extinguish torch. Ser ingen fackla i modden. Nej. Däremot, vänta nu, jag ska testa en grej. Soul torch. Vanilla soul torch funkar. Går den att sätta i på månen? Ja. Ja, oh, nice. Jag hittade det där i en ladda här som jag också provade. Ja. Ja, ja, ja. Jag har världens längsta reach. Kolla här. Men det är din dräkt då? Ja, men stanna jag. Kolla bakom dig. Åh, satan! Jag vet inte varför. Fy fan, vad sjukt. Jag fick ju block reach på byxorna, men jag trodde inte det skulle bli så där långt. Vågar vi hoppa ner här då? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Let's go. Det är inget farligt här. Let's go. Jag har bara en fackla kvar däremot. Oj, det här var inte bra, nej. Det var väldigt mörkt här. Ja. Vi skulle behöva soul sand, va? Det finns något annat jag för mig. Man gräver det och sen kan man sätta ut det. Mm-hmm. Men att det inte heter torch utan heter något annat. Det var lite upplyst här. Ja. Åh, ost! Det är gott. Ja, just det. Nu kan inte. Ja, men det är typ upplyst. Ja, jag ska sätta en ways här bara. Jag har fan hela jävla inventoryt fullt med skit. Fan. Waypoint. Moon. Man in the old world. Nether. Moon. Fick en space painting. Jag ska testa den. Åh, vad fin den var. Gud. Var det. Aj! Fan vad det blev. Är det skurkar? Ja. Han är, det är en korrupt Lunarian. Åh nej, en korrupt Lunarian. Ja. Åh. It's a loot room. Oj, där är det boss tror jag. Eller, det kom ett ljud. Alltså. Oj. Framme skölden tror jag. Gud, vad det låter! Vad är det som... Vad heter det där ljudet? Fire ambient. Kanske. Charge. Nej. Ja. Jag vet inte. Nej. Ja, du får spela upp det ljudet i den där. Så bara, vad är det här för ljud? Ja. Muffled resent. Ah, ja. Ja, men du tog bort alla dem, ja. Ja, jag dödade alla spawners. Jag tänker jag hoppar så högt så jag kunde hoppa upp där. Ja, igen. Precis. Oh, jag fick ju spånen på mig. Nice. Ja, jag har 4-5 stycken här. Cool. Gud, vad de flyger iväg när man slår dem. Ja. Jag tog inte så mycket skada när jag sköt på en sån tur. Nej. Mer ost. Ja, en till spawner. Åh, det här. Moondash. Exakt, det ska vi ha. Dash ingots i nästa steg. Ja, hela raketen gjorde det. Hela raketen är gjord av dig. Åh, fy fan, det är ju mycket. Ja, antar att det är stil också. Det är det säkerligen. Här hittar jag ett rum med 4 kister. Då ska vi se. Emerald, ice shard. Här är ju soul soil, men inget trä. Se fasen du hittade dit då här kanske. Soul soil. Ja, jag tänker till de här fackorna. Där är det. Hej! Hej! I'm killing stuff here, yes. Oh, jävla vad is det var där. Den tar vi. Jag vet inte vad ska det till, men... Det är bra att ha. Något coolt. Fick en Silk Touch bok. Raw Dash Gold. Jaha du! Silk Touch bok, fy fan vad nice. Ja, det som vi skulle ha där ett tag som vi inte behövde sen. Ja. Men är det här enda stället att hitta dash på eller kan man mina efter det? Mm. Grottorna kan man ju gå in i. Ja, man kan göra det.
Ska jag se tänkte om, ifall det är en ore som spånar. Den heter Moon Dash Ore. Och det står inte. Jag minns inte vilken våning det är. Men nu har vi lite i alla fall. Jag har 56. Så nästa steg är Rocket Finns är gjord av stål. Annars är det bara Dash. Aha. Så det är både Dash och stål i det här. Så det är inte lika mycket Dash som behövs. Nej, men, precis. Någorlunda. Jag har 17 ingots och 6 stycken raw dash. Och raw dash kanske man kan få dubbelt av. Jag har 56 raw. Ja. It's fucking raw. 56? Ja. Jag hittade ett till sånt rum med 4 lortkister. Nice. Jag kommer. Du är... Vilken Y är du på? 47. Ja, jag ska försöka se om det här är någon... Och här var det grejer också. Hej på dig, jämlig gubben. Satan fläsk. Ja, det är skjuters till. Fan vad nice. Hemmer sig med din pappa. Hajå, nana. Hajå, nana. Vilken våning sa du? 47. Okej, 47. Och jävlar, så långt ner. Det gick ännu längre ner alltså. Ja. Vart fan... Starttrappan gick. Jag kan nog gräva bara, va? Ja, det tror jag också. I'm mistaking it. Det var starttrappan. Ja, du gick förbi åt ett annat håll. Ja. Nu är du rakt över mig. Ja. Då kan du gräva rätt ner. Jag tror fan jag gör det. Här var fan coolt. Vattenpistol. Det var coolt vattenpistol, ja. Ja. Nu gräver jag rätt ner här. Det här var mycket coolare än än den gamla. Ja. De har gjort det riktigt bra här. Vi ser dig där. Hejsan. Här kommer hej, jag. Hej, Svej. Din gamla tjej. Dutt. Härligt. Fan, vad emerald. Kolla, om man kunde hänga lampan på väggen, då lyser den inte. Då fräser den till. Om jag sätter den där, då funkar den. För då är det Minecraft. Ja. Men sätter den på sidan, då är det supplementaries. Då funkar den inte. Bane of Illagers. Fan, jag har 10 broken spawner på mig. Jag har 12. Fan, sjukt. Jag vet inte, hur ska de till? Hade vi något mer rum här vi kan... Åh, jävlar! Så när man går på de här, såg du? Gå in, jag springer den där. Oh! Det var bara lokalt då, men ändå. Ja, men det var snyggt. Ja. Very snyggt. Ska vi försöka... Vänta, vi försöker. Vi har ju en sån här... Ja, just det. Så vi kan fjonga upp, ja. Ska vi ta oss hem, eller? Ja, jag tänker om vi skulle mina någonting. Ja, det kan vi göra. Nu vart det natt här. Kan man sova? Det tror jag. Vi provar. Ja. Ja, jag la mig. Jaha, du har gjort det? Ja. Det sov på månen. Blev nog inte dag, nej. Nej. Man kan göra buggy så där också. Åka en månbil. Ja, den har jag ju sett. Men om jag bara gräver rätt ner här. Det finns väl ingen lava på månen? Jag skulle vilja lämna av mig grejerna först och sen gå och gräva, tror jag. Ja, det är faktiskt sant. Jag har knökat. Hoppar hem med den här wasten. Så kanske vi kan sova så det blir dag på månen. Ja, precis. Aj, corrupted ass! Ska bara sätta ut en liten den flagga här. Så. Cool base. Cool base. Kan lägga in allting i systemet. Det har så mycket saker. Mm. Jag ska nog ladda min den där dräkten jag fick. Som jag la in en socket i. Du la in en socket i dräkten? Mm. Hur, i vad då för någonting? I vilken... I en chestplate. Den var socketad. Ja, i vilken sån här? I smithing. Mm-hmm. Ska se om jag kan lägga in den där också. Nej, den var nog socketad redan, tror jag. Hade ju en här en gång i tiden. Vart gjorde jag den då? Där. Jag drar till Space Station. Åh, jävlar, du har gruppen en äcklig gubbe rakt framför ansiktet på mig. Fy fan vad rädd jag blev. Och sen la du in en sån här gem, eller?
Ja. I did. Jag fick inte. Nej, för den är ju redan upptagen eller så. Ja, det var inte gjort för hjälm heller. Nej, så kan det vara också. Ja. Ja, det så var det faktiskt. Det var ju synd. Får jag klara mig med min Space Helmet of the Volcano här? Ja. Har jag 3 stycken av dem är sån där super med namn på. Mhm. Så det är coolt. Fan vad häftig du ska vara då. Ja, så jävla tuff. Ja. Det blir som dig när jag blir stor. Rock of Iron och så Soul Sawyer. Men ska vi göra typ sån här Soul Fackler då? Ja, det måste vi göra. För annars så ser vi ju inget. Det var det där! Bästa vi kan göra. Nej, det var ingenting. Det var jag ljuger. Där! Det verkar som att man kan använda sig av någonting som heter antracite. Jaha. Och en pinne och sol. Så var 4 of torch. Men varför? Nej. Nej, det funkar med kol också. Jag gör 2 stackar med. Vad var det för facklar? Soul Torch. Jaha, det var Soul Torch. Ja, jag gör Soul Torch nu. Jag har 2 stackar Soul Torch på mig. Nice. Då är jag redo för F-fentyr. Off. Vad hette det? Soul Torch och så klickar du på receptet bara. Bleh! Ja, soul sand, pinne och charcoal. Åh! Åh! Jaha! Gud vad tufft det blir. Fan, jag fick 20, sen har du ingen soul sand kvar. Det kan vi fixa. Åh, jag får vara utan! Hörde du inte mig? Det kan vi fixa så här. Jo. Jag ville bara tycka synd om mig lite. Ja, det är jättesynd om dig. Men då... Hoppa in i det där då. Ja, jag är också där. Ska fixa. Ska smälta rådesh. Ja, jag kastar in allt i systemet. Ja. Men nu är jag ju fulladdad med syre igen. Och jo, jag måste visa aldrig järnfarmen förut. Ja, som är... Extrem. Den är jättefärdig och extrem, ja. Den funkar hur bra som helst. Den pumpar in gravel och blåser med vatten på den. Och så blir det antingen flint eller järnugget. Och den, järnugget den funkar bättre än vad den ska göra. Den funkar sjukt bra. Alltså vi spelade in 2 videos tror jag var. Eller en. Kanske tog 1,5 timme. Och sen hade vi 1000 järn. Ja, ja. Och det var jättechockerande. Så nu har vi 1000... 360. Och det blinkar upp en järn. Typ kanske varannan var tredje sekund kanske. Jag har så lång block reach och det här är ju fan frustrerande. Ja, just det. när jag ska gräva. Jag gräver ett block och sen oj, jag råkar peta något 20 block bakom det här blocket. Jag förstår. Den kan nog vara nice när man bygger, tror jag. Ja. Ja, nu har jag en jävla massa soul sand här i alla fall. Nu lägger jag in mer block of iron i och gör ett stål av det. Fast det behövde vi inte den där kanske. Det gick ju snabbare än andra. Ja, men det vi kan lika gärna låta det rulla där. Så, ja, okej. Okay, ja, det gör så. För det är väl lite billigare, tror jag. Nej! Är det inte det? Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Vi ska visa hur det går till här. Så vi ska lägga in järn i denna infusen. Då blir det refined järn som åker in i nästa. Och där blir det steel dust. Det är ju så bra det. Ja, det är jättebra. Nu är jag nog klar att gå till månen igen, tror jag. Me too. Jag har laddat upp alltihopa här. Ja, du hade chantat in direkt, sa du, ja. Jajamän! Fan, man kanske borde kötta lite... Det var så jag fick block reach. Ja. Jag ska göra så här att jag går in i Nether och så köttar jag Netherrack med min hammare. Då kommer jag ju få asmycket levlar snabbt som fan. Ja. Och så kommer vi ses i nästa avsnitt. Ska vi undersöka månen då, eller? Ja, det tycker jag. Vi måste ju mina. Och försöka komma till nästa raket, kanske. Det är väl Mars, antar jag då. Ja, det blir det faktiskt.
Sen har vi möjlighet att bygga en space base. En riktig space base. Ja, just det. En sån skyblock-aktig. En butterbiscuit base. De är ju ascoola. Ja, riktigt base. A butterbiscuit base. Ja, vi ses i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!